Eli se lähti siitä, että teidät kysyttiin teidän lempimakuja. Sieltä tuli mansikka ja vahka päällimmäisenä. Sitten me lähdettiin pienissä ryhmissä yksittäin suunnittelemaan erilaisia leivoksia. Niitä tuli ainakin kymmenisen kappaletta. Sitten me maisteltiin niitä ja vähän kehiteltiin taas. Ja taas maisteltiin. Ja... Okej, Andy Öhman från Yle, vad säger du? Nu är ju ingen kakkille, men visst, den är god. Den smakar jordgubb och sådär. Men åtminstone är den väldigt snygg. Jag tycker den är fin. Den är estetiskt vacker. Okej, Heidi Mustonen, bra på. Och vad säger du? Jag tycker att den är nog helt god. Och den ser just jättefin ut också. Det var en designprodukt. Det såg bra ut, som är viktigt också. Men sen också att det var inte alltför söt. Och jag tycker att det för mig är viktigt, därför att jag kan inte äta alltför mycket socker. Ja, men jag tänkte ni som finländare som har varit mycket utomlands, man hör ju ofta finländare säga att de saknar vissa produkter från Finland. Är det sånt som du har kunnat känna sug efter i Namibia? No, det är ofta ganska enkla saker som örfilar och... Ni betonar ju också det här utbildningens och den jämlika utbildningens roll för ett liksom stabilt samhälle här. Ja. Hur då ni är utomlands, är det här en fråga som diskuteras när det gäller orättvisor? Mycket. Och borde diskuteras ännu mer.